Varmt välkomna till kökets helgtips. Idag ska jag bjuda på 2 otroligt goda tilltugg. Det blir hot honey halloumi med en svensk grillost. Och jag kommer också göra med liknande smaker en god melonsallad. Vi sätter igång direkt med just grillosten. Jag skär långa fina bitar av osten. Och sen kommer jag också skära formfranska med samma storlek. För osten ska ligga på den här formfranskan. Nu steker jag brödet här i ganska mycket smör. Det ska sugas upp i brödet, inte för het grad utan ner med graden och låt den bli alldeles gyllene, rostad. Under tiden så ska jag göra en marinad till grillosten som den ska stekas i. Och det är en sån här söt, stark, syrlig. Det är honung, citron och chili. Väldigt gott. Så här syrligt så det drar lite i kinden. Syrligt, sött och den här hettan som kommer smygande. Helt perfekt. När jag steker grillost så har jag en medelvarm panna. Lite olja i botten. Och sen tar det en liten stund och steker den här osten. Du kan vända på den, kolla. När den har fått fin färg så vänder du den. Sen kommer jag gå på med den här härliga honungen. Och den ska få steka ihop så att den blir lite så seg, klibbig. Då är det klart. Och då ska det upp på de här goda bröden med lite rucola emellan. Alltså det här tilltugget är så himla gott. Det här krispiga brödet i botten, den peppriga rucolan, den här varma krämiga osten som är lite så här söt, stark, fantastiskt gott. Och allra godast är den ju precis när den är nylagad. Då ska den serveras. Nu ska jag också bara göra den här melonsalladen. Lite stark, lite syrlig, lite söt. Det här är också ett härligt tilltugg på fest. Jag har en cantaloupe-melon som jag bara skär upp i små bitar. Jag kommer lägga ner dem i en skål. Och sen kommer jag dressa det här, förstärka det först med lite honung. Melonen är söt. Lite chiliflakes för hettan men också massa lime så att det balanseras upp. Kommer servera med tandpetare bara så man kan lätt gå och plocka och ta. Väldigt fräscht, enkelt, elegant. Det här tilltugget kan man göra med vilken melon man vill. Du kan ta honungsmelon, vattenmelon, ja, den du hittar. Bara den är söt, då blir det extra bra. Det här är 2 fantastiska tilltugg som jag tycker att ni ska bjuda på vid nästa festtillfälle. Recepten, de hittar ni på köket.se. Ha en underbar helg. Hej då!